Märta Jakobsson och Ida-Mari Rundén. Och snart är det dags att starta. Och Fredrik är nervös. Och där kommer de med den. Och det är då full fart redan från början. Och det verkar vara då en tryck på nu! Diagonala! Bra! En här i ledning där när hon går diagonala och startar för att komma ut ur staden så fort som möjligt. Och vi såg också Sarsås till Julia Nyström, Sarsås till Ullånges Julia Nyström, som då också var med där framme när de tog backen och snart så passerar de här, och vi ska se vilken turordning de kommer att lämna stadion. Och det är då startnummer 41 Julia Nyström som är tvåa där, och före henne har vi då 47 Jacqueline Lochner, och så har vi